Tackar. Try. Det var någon vi hade. Jag får mål, Gustav. Ja, Gustav aggressivt nu. Kom igen. Ja, inte Ville. Fortsätt Ville. Kom igen. Ja, bra tänkt. Ta ner Oskar. Ta ner. Tja, jag gör. Ja, bra tänkt Oskar. Vem är back? Då tar jag mig hela vägen upp, så måste du hela vägen tillbaka. Här är Kjell! Här är hem nu, röda! Bra jobb där hos Tjern, bra fortsätt. Ville, Ville, vi byter. Hos Tjern. Markera nu, killar. Ta mig åt en Gustav. Nej, ah, det är svårt. Det är inte din match. Det är rart, tack. Det är inte svårt. Nej! Är det inte Gustav? Bra jobb, Gustav. Nej, ah, det är synd. Axel. Ge den till Gustav. Hem. Vad jobbar där vidare? Tackar ni tillbaka. Gustav, så fort de blir av bollen, bara jaga efter dem då. Kom upp med bollen, Anton. Giv upp bollen. Bra pass, Anton. Ah, det är synd, bra där. Bra pass. Gustav! Gustav, bra löp där! Anton, bra pass. Axel är på hugget nu. Upp nu, Vida. Upp nu här på kanten. Så du är med där. Där. Bra, Vida. Ge det inte. Bra jobbat, Vida. Bra, Noah. Bra, Vida. Bra, Vida. Vida, vi är tillbaka nu, Noah. Inte två på samma boll. Axel, hela vägen, Axel, hela vägen. Anton, vågar du hålla i den där? Gå fram lite innan du skjuter.
Ja, det är, bara fortsätt Axel, bara fortsätt. Bra vidare. På mål nu Axel. Ja, men det är bra. Vidare. Bra där. Bra jobbet. Ta du den Anton. Gustav, kom upp. Driv Anton. Visa er röda. Jag får bollen. Bra pass där Gustav! Ge det inte vidare, ge det inte! Kom igen Gustav, jobbar vi Gustav! Följ mig upp killar! Ge det in Isak, ta upp den med händerna! Axel, Axel, gå ut! Ja men det är okej vidare! Killar, gör er spelbara. Ni gömmer er bakom de röda spelarna. Okej. Ja, då är det så. Så gör vi byten när det är okej. Vad jobbar där, Gustav? Eller, Axel. Ta det lugnt, Anton. Ta det lugnt. Stanna inte, Anton. Det är din Vida. Bra pass vidare. Kyssa mamma. Bra försök där. Nej ja. Han har inte försökt där. Anton, byte snabbt. Full fart. Vidare, det är din. Vart jag? Hem nu röda. Och sen Gustav, byte. Ja. Har du kvar bollen killar? Kom igen, kom igen. Bra försök Axel. In till och Axel. Ta nu röda. Ge det inte Ville, Fortsätt hem. Bra, täck vidare. Vi kan köra och göra det för att göra långsamt. Ja. Vad ser han längre hem? Låt de andra springa upp. Det är Axel! Ja! Det är bra Axel! Vad ser han? Jättebra. Jag gör ingenting. Vad ser han? Låt dem gå upp. Den jag blir så. Och fortsätt vidare. Ge det inte. Ja, ge det inte vidare. Kom igen. Det är vår boll, Ville. Vända om, Oskar. Driv bollen, Ville. Ta bollen nu. Så ja, bra. Ja, kom igen Axel, då jobbar vi. Det är oss igen, jättebra. Du får få en fight, det är där som är ju det. Det är en fight, du får ju så mycket tillfällen. Hela vägen hem. Det är så att jag stannar och kan få passen. Det är så att jag stannar och kan få passen. Det är så att jag stannar och kan få passen. Det är så att jag stannar och kan få passen. Det är så att jag stannar och kan få passen. Det är så att jag stannar och kan få passen. Det är så att jag stannar och kan få passen. Det är så att jag stannar och kan få passen. 有的是整体后卫的时候要干净一点，干脆一点，早点把球传出去，传给前面的人。如果实在直线没有路线，就踢高球。像你在边上自己这样被断的那种球，其实很危险的。但问题就是他太边边了，所以我知道但你可你我不说了吗？球是死的，人是活的。你自己可以去调整位置啊，实在不行就直接往顺着边线往他们的方向踢，也比在你们球场墙被断墙啊。球一旦被断，千万不要愣神，别一球一掉就停下来了，那样子的话你就失去了去反抢的机会。
球掉了立刻把它抢回来，谁抢到我的球就把球给抢回来，就这么简单。Ge honom bollen, Ostian. Ostian, gå, ge honom bollen. Det är backen av Fjobio. Jag vågar vidare. Vad vågar vidare? Vad vågar gå? Så ja. Bra vidare, snyggt. Jättebra vidare, snyggt pass. Vidare, super, jättebra där. Vad vågar? Kom igen, Ostian, kom vi dit.看到没有？看见没？丢了球，立刻把它抢回来。只不过我真的不要愣神儿，因为你经常踢球一掉了以后你就愣神儿了。爸爸，就是我记得。听清。哦，西安。好，好球，好球！进了 ，yes。Axel， 你别走，你我。我这路很尴尬，这两个。你可以站过去，在那跟他一排就录不到他。我离得太近了。球一旦到我这儿来，我就得退。Uppåt killar, upp! Tjena! Direkt Anton, upp igen! Bra Ostian, mycket bra där! Jag vill ge er inte, ärligt. Ja, bra Ville, bra försök. Bra Ville. Kita. Var det inte Du får driva. Ja, men jag kollar. Shin! Måste du passa Shin? Bra Isak! Ge inte Gustav, fortsätt jobba! Bra! Kom igen röda! Bra Isak!